här så ska jag motivera varje steg vad jag gör. Och jag tänker mig bara vinkelsumman i en triangel här. Så jag skriver att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Så den plus den plus den är 180 grader. Så x adderat med 16 grader. Adderat med x. Adderat med den vinkeln som är markerad 90 grader. Ska vara lika med 180 grader på det där sättet. Så jag lägger ihop mina x här. Så jag får två stycken x adderat med 16 adderat med 90, det blir 106 grader, är lika med 180 grader. Så jag får att två stycken x är lika med 180 grader minus 106 grader på det där sättet. Och då får jag att två stycken x är lika med 180 minus 106. Oj. Vi måste ha ett minustecken däremellan. Och då får jag 74 grader. Så 74 grader. Så. Och så tar jag x är lika med 74 genom 2. Lika med 37. 37 grader. Så. Så den här vinkeln här, den är 37 grader. Den här vinkeln x plus 16, det betyder då 37, då ersätter jag x med 37 adderat med 16 grader. Och det här då 37 adderat med 16, det blir 53 grader. 53 grader. Så den där är alltså 53 grader och den där var 90 grader. Så svar, vinklarna är 37 grader, 53 grader och 90 grader. Så.